Hello and welcome to Once Food to YouTube channel. Today I will speak Swedish but have English text in below. Hej och välkommen till Once Food to YouTube-kanalen. Dagens middagstips är stekt ägg med tomatsås. Anpassar jättemycket till barnen. Ingrediensen det är ägg, tomat, salt, ketchup och lök och samt potatismjöl. Vi hettar upp pannan, fyll på lite olja och stek äggen till ungefär 80% färdig. Ja, när äggen är ungefär 80% färdig, då tvättar vi pannan igen och hettar upp den lite olja, börjar med löken, sen eller tomater och så häller vi på kokande varmvatten, alltså ingen bouillon. Så det här maten är anpassad till vegetarian och barnen. Varför är barnen gillar maten? För att det är både sött och surt, men helst att det ska vara sött. Så kan äta mycket mer grönsaker. När vi har lagt allting med varmvatten också så kommer vi lägga på ketchup för att få surheten i det. Och sen lägger ni ungefär 3 skedar socker eller till och med 4 i den här så mycket vatten som vi har i pannan. För att få mer söthet i detta. När vi kokar upp allting så ska vi ha lite potatismjöl, blanda med vatten. Och sen häller ner det så blir det lite sjöaktigt. Så är maten färdig för servering. Jag tackar för att ni har tittat på det här trevliga klippet och jag hoppas vi ses snart igen. Thank you for watching. Hope you see you soon again. Goodbye.